Vad spelar musik för roll i en sån kontext? Alltså, om jag har en idé som jag formulerar och uttrycker, kan det påverka detta massiva flöde av information på något sätt? På en mikroskopisk nivå? Interaktionen av flera delar på en mikroskopisk nivå bidrar ju till komplexa strukturer på en makroskopisk nivå. Som i levande biologiska system. Som i en myrstack. Frågan är väl hur jag kan vara säker på att det jag sänder ut får en positiv effekt. Och vad jag egentligen menar med en positiv effekt. Action, reaction, stay with it.